Doktorn i fråga är Mikael som står här borta och väntar på oss med en feberskola till oss idag Ja, känns ja, känner precis. Oss väldigt är, heta och, och varma och väntar, Jag står inte väntar på att folk ska svima av men jag är, jag är beredd ja, det är och, och det är sällan man svimmar av feber, men jag tänkte man skulle, vi skulle prata lite, det finns ju så mycket myter och, och snack om feber och vad som är vad och jag har själv varit en del av det här, ett ganska gammaldags uppfattning och betraktelse sätt på feber liksom, feber är har du 37 så har du inte feber, har du 38 så har du feber. och Snacka inte däremellan! Lite grann får man nog göra det. <går> ah. Men det därför att Det finns en större individuell komponent. Så, och Jag kommer prata om det eh, lite mer. Av, att det är ju beroende på vem man är. Men jag tänkte vi skulle börja med varför får man feber. Det lite allra basala. Ja, det. Va, vad är feber? Feber är när termostaten som styr eh, temperaturen. I, i, skruvar upp lite grann och den sitter i hjärnan. Det man inte är riktigt säker på, alltså när immunförsvaret drar igång, drar det igång för att termostaten har gått upp eller för att immunförsvaret är igång och producerar sådana ämnen när man bryter ner elaka celler, bakterier, virus och sånt? Så att då läcker det ut substanser som är feberframkallande. Vad är hönan och vad är ägget? Men det är nog bra Mm. säger man då med feber, därför att eh, tillväxten blir lite sämre av mikroorganismer och kärlen vidgar sig och blodkroppar, försvaret, alltså de vita blodkropparna kan komma in i vävnaden djupare när kärlen vidgar sig. Så feber är nog bra på det hela mm. taget. Men jag tänkte, eh, när, när får man då, varför får vi feber? Vilka är de vanligaste eh, orsakerna till? Ja, Infektioner är det vanligaste, men det är inte eh, det enda. Alltså det är ju få saker som har så många eh, bakgrundsorsaker eh, som feber. Det kan vara vad som helst, nästan. Till exempel autoimmuna sjukdomar som då går med inflammation. Inflammation har till syfte... Vad, vad leder det till? svullnad, rådnad, ökat flöde mm. och det är inte bara för att det ska vara skoj utan försvaret varvas upp ordentligt. Ja, det är ju fantastiskt med kroppen att den försvarar sig direkt ja, och kommer in någonting, ja. det gör det. Och sen så finns det cancerformer, leukemi, andra njurcancerformer, lymfom, elaka saker som går med feber, endokrina sjukdomar till exempel överfunktion av sköldkörteln, klassiker, tyreotoxikos, giftstruma, samma sak alltså, mm. Och då får man en Ökat påslag, tongången upp och man får feber och går ner i vikt. Eh, vid proppsjukdomar. Eh, tromboemboliska sjukdomar får man också feber. Det här är ju bara några och läkemedel inte att förglömma Det ska man vara uppmärksam på. Det finns en hel del olika läkemedel där ibland blodtrycksmediciner mm. eh, och sånt där som, som, man, som kan generera som, som, feber. Absolut, mm. ja. Så man får feber av de mesta nästan. Det kan man få, uh -huh. men vi har ju kontroll på det där eh, på, på det hela taget och ska man ta reda på då vad man har för temperatur, så kan man när man mår bra så mäter man på morgonen sin temperatur och så gör man det kanske tre dagar på raken, då får man en ganska bra indikator på var just jag ligger så då vet man när det är feber för mig ja just det, och precis och det där, jag vet ju hur många gånger jag själv har sagt jag har, ja har 37,5 det är feber för mig, och jag har sagt Trams! Eh, nu har jag läst en väldig, väldig, väldig massa artiklar på studier om det. Där, så Jag får nog liksom, ah, ta lite försiktigare revidera det där. lite ja. det där. Mm. Men man får ju inte glömma bort eh, det viktigaste. då Allmäntillståndet. Är jag sjuk eller inte? Alltså Ett barn kan ha 39,5 och leka pigg i sandlådan medan en vuxen kanske har 37,8 och är helt slut. Mm. Alltså... Det där känner man ju igen. Som vuxen är man ju utslagen med feber. Mm. barnen, de, mm. ju... de tål mer. De tål, det ja, det känns ju verkligen ja. så. Och det, så där, man måste titta på den stora bilden. Och inte, det är jättebra att... Har kollat om man ska ringa in och fråga till 1177 eller man ringer in och undrar ska jag komma in eller vad, är, vad har du för temperatur? Då är det bra att ha mätt den. Då, mm. i alla fall. Men det finns stora variationer. Man, man sa förr, nu tar förr, gamla, 37,8 har jag haft rätt länge som en gräns för feber. 38 grader kanske. Men man kan nog säga så här att i spannet 35,5 till 37,5 kan vara helt normalt. Mm -hmm. Så Har du över en grad eller lite till över din normaltemperatur så får man nog börja kalla det feber. i alla fall. Mm -hmm. Återigen så är det ju bara ett symptom. Man är ju ute efter en sjukdom. Så Man får inte glömma bort, man, får, så man missar skogen för alla träd. Mm -hmm. eh, men då, var ska man då... Mäta! Det där är en snackis. Ja. Det finns olika i stjärten, i armhålan, i munnen, eh, i örat och sånt. där. och Det finns olika. Och så lägger man på 0,3 för axeln och 0,5 för munnen. och och så drar man av. Och så lägger... Håll inte på med sånt där! Det finns inget alls bra evidens och stöd för att man ska hålla på med den typen av grejer. Mm -hmm. Jag skulle föreslå... Eh, Antingen muntermometer men jag tycker de här örontermometrarna är de bästa. Man kan ju köpa såna för några hundra spänn. De är bra och de är de är reproducerbara så de ger samma värde igen. Och snabbt och enkelt dessutom. Snabbt och enkelt och inte så invasivt Nej. och det jag vet själv när man var liten och man skulle ha fått upp någonting i rumpan det, det var obehagligt bara mm. det liksom. mm. Så att, det tycker jag väl då. Så då har vi då det här som jag nämnde. Normaltemperaturen. Så det här har man att utgå från. Det kan ju vara bra att känna till. Och sånt här. Sen är det ingen, återigen, jag kan ju säga det hur många gånger som helst. Man ska inte ha feber för att slå i huvudet på någon och säga att jag har feber. 37,5 för mig är feber för jag har 35 grader annars. Eh, utan då får man, måste man se till den hela bilden. Mm. Och Sen så är det ju också, bara som kan jag som nämna att en undertemperatur måste inte vara fel. Att Man tänker att jag tog fel. eller så här. Har man en undertemperatur... Jag vet till exempel Mitt första sepsisfall som jag hade för 36 år sedan. det fattade inte jag. Den patienten hade 34,8 och, och var sjuk. Påtaglig sjukdomskänsla. Ingen sänka. Och 34 och 8, så Jag la in den, avvaktade och satte inte in någon behandling. Och sen Nästa gång vi kollade då hade den 40 grader och det var en braksepsis. Det gick bra, mm. men det var inte tack vare mig. Men det var, Jag lärde mig av detta. Och det, jag försenade diagnosen kanske 3-4 timmar eh, och det var inte bra. Men det gick bra i alla fall. Man ska komma ihåg att en undertemperatur kan vara precis lika allvarlig som 40 graders feber. Men är det vanligt att det blir så? Nej, men Nej. det är inte ovanligt. Alltså det, mm. det är, 10 procenten och sånt där. Så att mm. när det förekommer på det sättet. Mm. Och så att, men det är ju sjukvårdens sak att förhålla sig till. Du, jag läser att kvinnor är lite varmare. Ja, det mm. är de. Det har med hormoner att göra, framför mm. allt. Och äldre är lite kallare. Och, eh, så att, eh, Speciellt vad... om man hamnar i klimakteriet. <laughs> ja, ja, precis. Och det här är, sen ska man komma ihåg då att det finns patienter som om man då har, står på cytostatika eller immunsupprimerande behandling eller är gammal och får en, en braklunginflammation... till exempel, Det är inte alltid man orkar reagera med feber. så att Det räcker inte ja, men det var ju bara 37,5. Ja, det kan vara en sepsis i alla fall. för, för Man måste se till den stora bilden. Mm. Men du, Det här med febertempen, du var inne på det, men det är ju som sagt reviderat. Ja. Alltså det, är mer in, att det kanske ska bli mer individbaserat än det här universella 37,0 eller, noll, något sånt eller sånt någonting. Ja. Ja. Och Det är det förhållningssätt, precis det du beskriver, som man bör ha ja. nu om man ska vara någorlunda modern och hänga med. Mm. Och då är ju tempen är inte så dumt att mäta. Det, det kommer som, ett, som en indikator bland alla andra sådana här saker. och vad man tittar på, då, blodprover väldigt mycket då, förstås och mm. undersökningsfynd som man kan få. Mm. Sen så kommer vi då, så har jag här några viktiga frågor att ställa som är då minst lika eh, viktigt. Och det här är allmäntillståndet som man pratar om då. Och jag återkommer till detta. Men har man kunnat äta och dricka? Ja eller nej? Jag skriver barnet, för det man har mindre marginaler. Ett barn med torra blöjor och sjukdomskänsla, då är det allvar. Sådär. Sen kommer man då till, Har man gett febernedsättande? Det kan vara intressant att veta. Det behöver man ju inte göra utan om man söker sjukvård. Det är nog så, mycket, mycket tveksamt att febernedsättande har någon behandlande effekt överhuvudtaget. Mm. Jag skulle själv inte, eller har inte använt det, eh, alltså under 39 grader så börjar man inte med febernedsättande. Och då pratar jag om eh, paracetamol eller NSAID-preparat och liknande som man kan köpa receptfritt. Då. Mm. Varför inte, för, om inte annat är det ju gött att ta än, för man mår ju bättre. Mm. Ja, det skulle vara det argumentet också som man man kan tycka. Men om man tittar, Det kan till och med vara så att man förlänger sjukdomsperioden men man mår lite bättre. Men jag skulle inte... Utan begränsas infektionen nu? nu det är ju mest infektioner, så jag fastnar lite där lag. Men det är, alltså Måste man ge ett febernedsättande till någon som har 38 och 38,2 så är svaret nej. Så du tänker det är bättre att härda ut lite så man då potentiellt i alla fall? Så, så tänker jag. Och dessutom gillar jag inte mm. att ge mediciner som inte har någon effekt. Mm. Men det skulle, och då ska man ju ha en väldigt bra effekt. Alltså välbefinnande effekt. Och det får man ju inte alla av en alvedon i alla fall. Eller, eller paracetamol som det heter då. Men om ett barn har högt feber och ja. man vill få ner det snabbt. Ska man ja. inte ge då? Nej. Nej? Nej. Ingenting? Nej. Nej. Utan då, men då kommer vi till kanske... Eh, Väl, det, vi, vi har den här frågan som jag ställde. Då. Det finns... Eh, den vill inte riktigt in. Den, den, den har den kanske batteri. har feber. Ja. Ska man ge det? Överhuvudtaget? Mm. Och det är svaret nej. Om inte, eh, till exempel, man börjar komma upp i 41 grader. och sådär. Mm. Vi har ju, Ni har hört talas om feberkramper. Mm. Mm. Hjälper det med febernedsättande? Förebyggande mot, för det? förebyggande Nej, det gör det inte. Mm. Utan de kommer i alla fall. Så att det är samma sak där. Man, vi ska inte ge behandling som inte har någon effekt. Mm. Sen så skulle jag vilja säga avslutningsvis. Vad menas med allmäntillståndet? För det är det frågar vi doktorer och vården. Hur är allmäntillståndet? Mm. Vad då? Vad är det man vill veta? Vet ni? Vad tittar ni på om någon skulle säga tillståndet hos mig? Är det... –Ja, Du ser bra ut, tycker jag. Ja, just, och jag är inte svettig. Nej. Jag är inte andfådd. Jag, ja, jag, jag är inte förvirrad, tänker jag säga ja. själv. Men, men det är sådana saker. Så man har, ja. ska lägga väldigt mycket... som Finns det en slöhet hos en patient, då spelar febern mycket, mycket mindre roll. Då får man inte... Ja, men Det är 37,5. Har man en slö eller en förvirrad person men Det här är nyttigkommet och som säger sig inte mår bra, då spelar feben oerhört liten roll. Mm. Som, för då har man fångat upp den. Då. Så det är sådana saker. Man tittar alltså vad det gäller allmäntillståndet på hur huden ser ut, hur patienten uppfattas och om man är förvirrad och/eller slö. Mm. Och det är saker, det lär man sig. Men det är väldigt viktigt att titta på de grejerna. Mm.